Vi har samlats här idag för att ta farväl av Mästerkatten i stöpen. Mästerkatten, du är inne på ditt sista liv. Dra dig tillbaka. Kattbröder, kattsystrar, det här är nya rumskompis. Well. Jag ska ju vara en stor och orädd hjälte, en legendar. Det här är en människopotta, Pickles. Där har du din potta. Så det är hit värdigheten går för att dö. The years start coming and they don't stop coming. Är du Mästerkatten? Låt oss tala. No hablo sueco. Hablas español? Yo también. Oh, ¿de dónde eres? ¿Te gustas las siestas? Jag pratar inte spanska heller. Du är rolig. Vad är din historia? Min historia? Vad är det vi tittar på? Katter har ju nio liv! Kolla! Kolla! Kolla här! Jag tror du har förhört mig med ungen! Jag hinner på mitt sista liv. Åh nej! Det var en gång en önskestjärna. Önskestjärnan ska finnas här någonstans. Kitty Mjuktass, jag behöver din hjälp! Ber den store Mästerkatten någon om hjälp? Men du förstår. Snälla Kitty! Jag måste få den önskningen och mina liv tillbaka. Okej, marsvinsnylle. Du har förnedrat dig nog. Jag har en plan. Au! Inte så fort! Jag vet vad jag gör. Vad är så cool? Det borde inte vara cool. Shh, Keto, kartan leder dig och ger dig svar. När vi får önskningen kommer allt att bli helt perfekt för oss allihop. Du lär märka att den här belöningen har ett högt pris. Mästerkatten. Goldlock. Björnarna. Naja, vi stökar väl undan med oss. Nu tar vi här! Utan mina extra liv är jag ingenting. Jag fick det jag önskade mig. Behövdes ingen magi. Ge det vad de tål. Ta det lugnt nu. Det här kommer bli kul. Jag är Mästerkatten i stövlar. Önskestjärnan måste vara i den mörka skogen. Vi går in tillsammans. Redo? 1, 2. Börja du. Vänta, va? Hund, lever du? Det ska vi ta reda på.